Jag läste ett mejl idag på morgonen från en man som skrev till mig och funderade varför jag är lite trög med mitt dejtande och vad orsaken till det. Och det ska jag ge en orsak till det, liksom, är lite men. Och jag kallar dagens historia, för det blir storytime. Jag stal den här idén från en tjej här på TikTok som brukar berätta historier som hon kallar ungefär för things that shouldn't happen in real life, but yet they did to me. Och här kommer min ensam historia. För 2 år sedan blev jag singel efter ett långt äktenskap och jag började dejta. Jag träffade ganska snabbt en man som vi hade. Han bodde en bit ifrån mig. Jag visste inte mycket om honom så, men vi träffades nu och då med några veckors mellanrum. Vi träffades sådär i slutet av oktober, början av november. Och andra dejt, vi hade jättekul, fireworks, galet, häftigt. Och vi hade kontakt hela tiden mellan våra träffar, allt var kärlek liksom. Andra träffen så ser jag att han har ett armband på sig där det står fuck cancer och jag frågar om det. Och han säger att jag drar någon story om att det är någon kompis vars dotter har dött i cancer och jag frågar inte mer om det. Sen träffas vi och har det bra. Sista gången vi träffas är några dagar innan jul och sen hör jag plötsligt ingenting från honom mer. Så han är helt ghostning över jul. Jag gråter, jag är helt förstörd, jag fattar ingenting. Och i mellandagarna där någon gång så hör han av sig igen och berättar att han har fått cancer. Han har just fått reda på det här. Och jag är ju helt så här, liksom all over the place. Och han frågar om jag vill träffa honom i januari och jag går med på det här. Och sen kommer det i januari då, så börjar det komma bilder från sjukhus. När han sitter med massa slangar upp i armen, cellgiftbehandlingar. Och jag sitter alltså med på chatt med honom när han gör det här, liksom. Och jag sitter ju hemma och gråter och är helt förstörd. Men jag går ändå med på att träffa honom då i januari, mitten av januari kanske någon gång. Och när han kommer hem till mig så är han som förbytt. Han är sjuk, han darrar, han har piller med sig. Han är helt så här skakig och darrig, men vi har det ändå trevligt uppe hela natten och så där. Men sen när han lämnar så hör jag aldrig av honom igen efter den träffen. Never. Hur mår man efter en sån grej? Inte jättebra. Things that shouldn't have happened, but did.